Men nu ska vi prata om någonting väldigt glädjande. Det är en liten bebis, nämligen Vincent, som föddes i hemlighet får man väl säga för en månad sedan. Så här ser han ut, precis alldeles nyfödd. Och han är född i en annan livmoder än hans mammas. Det vill säga hon fick en livmoder ifrån en vän till familjen implanterad in i sin egen kropp. Och där inne växte lilla Vincent. Och det här är en världssensation. Därför att det här är det första försöket och den första bebisen. Världens längsta förlossning, 15 år, sa Pernilla Damkeller som sitter här. Som var med i det här stora forskningsprojektet. Man får nästan gratulera dig. Vi ska strax prata med den lyckliga modern också, men jag får gratulera dig också. Tack. För det känns som det är din bebis också, kan jag tänka. Ja, det gör det. Hela teamet är väldigt stolta och glada och tacksamma att vi är i det här steget idag, i det här forskningsprojektet som har varit då i 15 år. Det jag sa där är att det är nog en av världens längsta graviditeter här nu. Förlossningen den var precis som vilken annat snitt sa jag förlossning? Jag menade graviditet förstås. Ja, förlossningen var, det får du berätta om senare. Men det här är en världssensation, det har vi förstått i forskningsvärlden. Vi hade ju ett tema för 2 veckor sedan där vi beskrev de här nästan science fiction-metoderna. Och det här låter ju som en sån, att det är möjligt. Men du berättade, det är alltså 9 kvinnor från början som är med i forskningsprojektet. Ja. Fertila kvinnor som av olika skäl inte har livmödrar som fungerar. Ja, precis. Och vad har ni gjort med de kvinnorna? Under 2012 då, hösten 12 och våren 13 så transplanterade vi då en livmoder till de här 9 kvinnorna. Och av de här 9 så har vi varit tvungna att ta bort 2 stycken livmödrar. För att kroppen olika skäl. Bort? Ja, en på grund av infektion och en på grund av att det blev det levrade sig i själva organet så det blev inte funktionsdugligt. Men det är 7 kvar? 7 stycken kvinnor kvar. Ja. Och 7 är gravida? Eller 6 kanske? Nej, av de här 7 då så har vi då den första barnet här. Ja. Och vi har, kan vi säga idag här nu då, 2 stycken gravida kvinnor till. Och resterande 4 håller vi ju på nu och försöker återinföra befruktade ägg i deras donerade livmoder som givetvis tillhör de här kvinnorna i nuläget. Och då är det också så att en del av de här kvinnorna har fått livmoder ifrån sin egen mor. Ja. Så att det märkliga då, tankekullerbyttan blir att då har det här bebisen ligger då i samma livmoder som den gravida modern har legat i. Precis. Vilket ju är otroligt. Du, hur sätts den här livmodern in i kroppen? Ja, det är en procedur att liksom ta bort eller ta ut livmodern. Och givetvis en livmoderoperation är en av de vanligaste operationerna i Sverige idag inom vår bransch, alltså gynekologi. Men man behöver ju ta stora kärl eller långa kärlsträngar så att man kan sy in kärlen både på artärsida och vensida då, till den kvinna som ska få. Och då öppnar man buken på den kvinnan och syr in kärlen både på ven- och artärsida och ansluter givetvis till slidan och i alla andra ligament. Och sen så stänger vi och sen nu då ett år efter. Och att det ska fungera? Ja, vi har givetvis en mängd kontroller på de här. Men hur snabbt ser man att kroppen accepterar den här nya livmodern? Ja, det ser man i stort sett direkt. Dels under operationen och dels då med mängd blodprovstagningar, provtagningar av den donerade livmodern. För det kan man ju ta prover från, du kan tänka dig, från slidan och själva på livmodertappen ser man ju då som precis som en vanlig gynundersökning. Det blev lite bråttom eftersom mamman fick en havandeskapsförgiftning. Så ni fick göra ett kejsarsnitt. Ja. Men lille Vincent var inte väldigt liten ändå. Nej. Ja, hur mycket vägde han? Han vägde 1775 gram. Vi ska höra nu om vi har Vincents mamma med oss här. Jag vet att jag hoppas att du hör oss nu. Ja, nu hör jag er. Ja, grattis. Vilken lycka. Berätta. Tack, hur känns snälla. Det? Ja, det känns ju helt fantastiskt. Vi är otroligt glada och stolta småbarnsföräldrar som alla andra såklart. Och vi börjar landa lite i ro nu. Vi har kommit hem här med vår lilla kille och
vänjer oss vid småbarnslivet. Vi är friska och mår bra, alla 3. Och lilla Vincent har nu växt, kan jag tänka mig. Han har ju varit en hemlig bebis här en månad. Hur mycket väger han nu? Han väger drygt 2,2 kilo. Så att nu har han växt till sig ordentligt, tycker vi. Hur har den här resan varit för dig? För att det har varit mycket hysch kring det här för att det ska få pågå i lugn och ro och ingen ska utsättas för frågor och sådär. Nej, precis. Ja, min resa började ju redan i tonåren. Jag var ju 15 år gammal när jag fick det här beskedet då att jag saknade livmoder sedan födseln. Och också beskedet då att jag aldrig skulle kunna bli gravid eller bära mitt egna barn. Så det var ju där resan började, kan man säga. Och sen under 15 års tid, då, det var ju först i 30-årsåldern som jag kom i kontakt med Mats Brännström och forskningsteamet här i Göteborg. Och fick höra om den här möjligheten som helt plötsligt uppdagade sig då. Som man ännu inte visste om det skulle fungera. Det var ju verkligen ett projekt. Ja. Vi blev väl informerade om att det fanns inga garantier, givetvis. Men vi kände från början ett väldigt stort förtroende för läkarteamet. Och vi valde också att tro på deras linje hela vägen genom processen. Jag tror det gäller att ha den tron och fokusera på det mentalt för att orka ta sig igenom. Hela världens forskarögon har ju riktats mot det här och inte minst nu när lilla Vincent har visats upp. Men du har valt att vara anonym för du behöver vara kvar i din bubbla lite grann. Ja, jag känner att fokus är ju inte riktigt på vem jag är utan det vi vill bidra till är ju forskningen i sin helhet och även till att ge tro och hopp till andra kvinnor i samma situation. Och det är det jag känner känns viktigast i nuläget. Du är fler barn, har du redan tänkt den tanken? Ja, dels har vi ju fått frågan och själva funderat på det. Och vi har ju en önskan om syskon till Vincent. Men sen är vi medvetna om också att medicineringen som behövs för att hålla organet på plats, att det tär ganska så mycket på min egna kropp och mina andra organ. Vilket gör att vi får ta ett ställningstagande senare om det är värt risken. Huvudsaken är ju också att jag som mamma kan vara med Vincent i många år framöver. Så det är ett senare beslut vi får ta. Hur mår du? Du låter pigg. Hur mår du? Jag känner mig väldigt pigg och glad. Ja. Jag går lite på ångorna här, tror jag. Av småbarnsnätter och mycket kärlek. Ja, stort grattis, och när du vill och om du vill så är du så välkommen hit med Vincent och tack, Vincents pass. Ja, det är pappa. möjligt att vi har ett besök här framöver i höst. Så. Ja. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack. Ja, Pernilla Damkele som har varit överläkare och gynekologisk tumörkirurg heter det. Men du har varit med om hela den här förlossningen och resan. Kan man amma om man har en livmoder som är på det sättet? Ja, hon är precis som vilken annan. Ja, hon är precis på samma sätt. Ja. Så att, alltså, vid själva snittet kan man ju säga att hon ser ut precis som vilken annan mamma som helst. Det är bara att hon var inte född med den och nu har vi transplanterat in en helt funktionsduglig. Sitter den kvar där sen eller tar man bort den? Förr eller senare ska vi ju ta bort den. För den tillhör inte hennes kropp igen? Nej, hon skulle ju egentligen kunna ha gått i klimakteriet och alltihopa med det. Men medicinerna hon behöver ta för att hålla kvar? För att hålla kvar. Ja, immundämpande medicin man måste ta så länge man har ett transplanterat organ så måste man ta. Hormondämpande? Nej, immundämpande så att man inte stöter bort. Och det har biverkningar? Det har biverkningar på lång sikt. Ja. Vad har det för biverkningar? Njurpåverkan, givetvis olika typer av... det finns alltså olika typer av cancerformer som vid långt intag av de här medicinerna. Så att det gäller att följa det här noga? Ja, det är bara en temporär transplantation. Och det är ju oerhört spännande att se nu vad som händer med de övriga kvinnorna. Och håller man ju verkligen tummen att det går lika bra. När skulle du säga att vi kan se det här
i produktion, höll jag på att säga, som man I säger. klinisk praxis. Klinisk praxis. Ja, det är jättesvårt, men det är klart att hela teamet och vi hoppas på att få fortsätta. Nu har vi ju inte gjort några transplantationer sedan våren 2013 och vi är givetvis sugna på att få fortsätta. Du får hälsa dina kollegor, och jag vet att ni kommer att bli besökta nu av forskare från hela världen och har redan varit. Ja. Media vet jag från hela världen har varit och nosat på det här. Tack så mycket för att du kom och lycka till med ditt arbete. Jag kan också säga att idag så startar faktiskt donationsveckan där man naturligtvis kan anmäla sig som donator. Gör det. Det är alltid brist på organ och donatorer. Ni kan gå in och läsa på min hemsida senare och komma in i en länk där ni ser vad som krävs. Nu så ska vi gå till något helt annat, och det är Ebola. Ebola som sprider sig över världen, och ni ska få höra mer om detta. Det här är bilder, fasansfulla scener som utspelas i Liberia. Ni ska få höra mer om Liberia. Men också kan man undra, vad har världen som inte har drabbats för beredskap för det här viruset, och vad har Sverige för beredskap? Vi förlänger vår sändning och se till att ni mejlar in frågor. Ni har möjlighet att få svar på dem efter sändningen som vi förlänger på webben. Alldeles strax får ni veta mer om ebolaviruset.